Den presenteras i samarbete med ATG. Det är tisdag, vilket innebär att totalsvenskan Team of the Week är tillbaka med många debutanter i elvan, men också en debutant i studion. Mm, så är det. Första, Spångberg hittar in. Ja, första Team of the Week för mig. Mm. Så att, Det känns kul. Det är framförallt du och Josef som brukar göra det här, även om sonen har hoppat in mot slutet. Men, det känns eh, symboliskt vackert att det är många debutanter i elvan, samtidigt som jag också gör debut. Så att det, det känns bra. Och Fint för mig att lyssna och lyssnarna att få dra in dig i den här typen av AIK-vecka och inte efter en 6-2 mot IFK eh, Norrköping. Eller så. Jag misstänkte att du skulle, du skulle hamna där förr eller senare, men det blev förr. På ett sätt nästan bara en, alltså på ett sätt lite skönt att bara slippa prata om AIK utifrån den aspekten. Då. Även om vi såklart kommer att prata lite grann om motståndarnas Sirius, där det ändå fanns några som stack ut eh, ur den matchen? Jag tycker det var en ganska skön vecka på det sättet. Att Det var individuella, utstickande insatser i de som man kanske ser som de lite mindre stjärnspäckade lagen. För Annars mm. är det ju så, så lätt att man hamnar i de tre bästa spelarna i Malmö, AIK, Djurgården sådär. och Det har vi ju gjort ett par gånger, men nu känns det som att det finns eh, lite mer eh, Dels nytt, men lite mer oväntat i laget, om man letar in. och det, det blir man ju glad av. Ja, och ingen så där jättetydlig dominans av något lag. Tyvärr, då, ganska blårandigt får vi väl, kan vi ju flagga för. Det var väl den matchen som jag ändå tycker sticker ut, även om så här, ja, Malmö slår Göteborg, rivalen på bortaplan med 3-0, mm. det är klart att det sticker ut. Men med malmö mot mätt så var det ju liksom inte jättemånga som presterade på sitt absoluta max i den matchen. Så att, ähm, ja men ganska stor spridning och, och, som du säger, ganska, ganska för många lag som kanske inte i vanliga fall äh, tar jättestor plats i, i Timon mondy Även upprättelse för många arga Gaisare som äh, ju <laughs> gjorde, gjorde motsatsmatchen nu, tyckte jag. att Vi Förra gången pratade om att det var en enorm kollektiv insats som gjorde att de slog i Göteborg, så var det ju nu ett par individuella insatser som verkligen stack ut i helgens vinst. Och de letar sig ju in lika tungt med tre man i elvan. så mm. det, det gör en glad. Vi ställer en 4-3-3 också. Så är, det. så är det. Vi kastar väl oss in i, i, i den och börjar bakifrån, eller? Ja, då vi börjar vi. Det som ni brukar göra. Ja, exakt. Ja. exakt. Och Då börjar vi i guys i Mergim Krasniqi. Vad har du att säga om hans insats? Nej, men Jag tycker att han, han är jättebra i den här matchen. Alltså ett VSK på besök som... Alltså ett VSK som Ja, det har vi ju lärt oss nu, att de har fortsatta problem att göra mål. Men lika tydligt som det är, lika tydligt är det att de har ju... desto mindre problem att faktiskt skapa lägen. Och det gör de i den här matchen också, då. även om guys gör detsamma och guys kan ju ha alltså 3-0 efter en halvtimme. Så mycket mm. skapar de ju. Eh, men jag tycker att Krasniki har varit lite flaxig i vissa matcher. Alltså varit ute och fladdrat lite, kommit snett på ett lite inlägg och sådär. Men här är han superstabil. Eh, VSK får till en helt okej okay forcering. Jabir mm. sig in i andra halvlek och har ju en jättenick med, jag tror att det är 10-15 minuter kvar, där Krasniki alltså gör att alltså 2-1. Det är klart att det kommer bli där hela vägen in, in på Vissla. Att jag tycker att han gör, han gör två, tre riktigt bra räddningar och är utöver det riktigt stabil i den här matchen. Så Jag tycker att han, han förtjänar den platsen. Jag tycker inte heller det var någon omgång när så många andra målvakter stack ut, utan det kändes som att vi ganska unisont landade i honom direkt mm. där, eller? Ja, alltså jag försökte också leta lite grann. Så där, vilka... Var, var det något lag som, som verkligen hade det, hade det tufft och var nedtryckta? Alltså man kan ju ha målvakter som släpper in två mål, men gör tio idioträddningar. Alltså, mm. jag var näst, mitt typ bästa motbud var Brattberg i VSK, som ja. trots allt släpper in två torskar, men gör fyra, fem, sex jätteräddningar. Eh, men i övrigt håller jag med er, att Det var liksom inte så här av Nilsson, Sirius. Det var väl omgångens stora skalp, får man ändå säga, på Friends. Mm. Men han behövde inte göra så jäkla mycket för att AIK inte skapade så mycket. Så nej, eh, det fanns inte så jättemycket motkandidater, men eh, lika välkänt för det med Kresnik. Till i backlinjen, där vi alltid börjar leta sig din förnamne in, mm. som ju var bubblare förra veckan, mm. men nu tar plats i August Wengberg. Ja, det är ju en, alltså en spelare man gillar ändå, med mm. den instoppade tröjan och, och binden i den ändå ganska charmiga guys. Han är ju väldigt bra också. Jag vet. Det, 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 det var dit jag skulle komma. <laughs> ja. Det är lätt att han bara blir en sådär, en kultlirare. Lite det som kanske Jakob Bergström har nosat på ibland, men som också är, om han används rätt i rätt lag, en jobbig, mm. jävla bra alls, allsvensk forward. Samma sak är det med August Wengberg som dessutom i den här matchen är delaktig i det offensiva på ett, på ett jättebra sätt. Och, och en match där guys är bra, tycker jag. De har ju gjort en, en väldigt imponerande inledning i stort. så är eh, underskattad spelare, som är alltså, en bra allsvensk högerback. Kanske lite har letat in också i det här, som du säger, att de har börjat så bra. Eh, han var bubblare förra veckan. Nu kommer han in för att de ligger topp fyra, alltså mm. Det är ju en superinledning. Om någon har liksom bubblat lite längs vägen så är det ändå Wengberg. Så att Jag tycker han förtjänar att till slut få den här platsen. faktiskt. Ja, och att guys till slut, de, som du var inne på, de var arga på oss efter, efter derbyt. Men där var det ju verkligen, jag håller med, att det var en kollektiv insats och ganska svårt att hitta, hitta enskilda spelare, även om de gjorde en solid defensiv insats då också. Men alltså, det är ju en, en enorm överraskning. Jag hade ju guys som jumbo inför säsongen och, och de är fyra i en tabell som ändå, utöver guys i alla fall i, i överskiktet börja liksom utkristallisera sig till det som jag tror de flesta hade. Alltså Malmö, Djurgården, Häcken. Det var väl den mest tippade topp trean, tror jag. Mm. Det är en ganska, alltså ganska väntad tabell hela vägen, egentligen, ja, det är förutom guy som sticker ut. Det nästan. är det väl kanske. Ja. Um, ska, för det är liksom Bärnamo i botten. Det är mm. liksom, Västerås ändå. som har haft det svårt ja. och det är ungefär den toppen folk tror. Ja, Kalmar har ju varit en besvikelse. Ja, Kalmar har varit en besvikelse, mm. men mittengängen är också ungefär de som folk hade så där. Det. Så att det är klart, Guys sticker ut enormt. Ju. Ja, så tabellen kanske. Vi har ju pratat mycket om det i våra ordinarie avsnitt. Att så här, ja, men det är svårt och det är jämnt. Det är klart att det är det. Vi har spelat åtta omgångar, men såhär. Mm. Det kanske också, den kanske är väldigt rimlig redan nu. Mm. Att det är, det är så här den kommer se ut om, om 22 omgångar också. Alltså... Det är svårt att fastställa dock, eftersom det är typ tre poäng mellan ja, så här så e plats och så sjunde klart. plats. Och sådär. Ja. Men någonstans har de ju satt sig i en jävla pool för att slippa ha en så tung nedflyttningstrid i alla fall, vilket ju är målet som nykomling. Ändå. Ja, så är det. Sen så tror jag inte att man som gaisare ska, ska liksom ropa hej och, och bara fortsätta blicka uppåt, utan man ska ändå ha en respekt för för att det är allsvenskan. Det är deras första säsong i den här serien på, på väldigt många år och vi har sett... Alltså vi minns HBK i fjol, även om de spelade en helt annan, och även i fjol spelade en helt annan typ av fotboll än vad Guys gör, så har vi sett nykomlingar eller förväntade bottenlag eller lag med sämre ekonomier rivstarta för att sen under hösten falla och dala rejält i tabellen. Så att Man ska nog ändå vara ganska ödmjuk, tycker jag, som, som grönsvart ändå, men de har imponerat. Det går inte att säga någonting annat. Och Fidde har ju... Alltså det är ju en av... Liksom, ja, kanske hittills seriens liksom största utropstecken, när man kollar på tränarna. Ja, och största profiler. Ja, man, en av de största profilerna Nu för. kör vi inte med veckans tränare och sånt trams, men Nej. han hade kanske fått rollen i, i så fall. Ja, ja. Eh, mittbackarna dividerade vi ganska många namn fram och tillbaka, men mm. eh, jag, det vet ju de som har lyssnat på alla avsnitt här, att jag gillar ju när man får ett lag som också hade funkat i match. Eh, vi har ju förut gått på Malmös anfallspar ihop, även om det har varit någon annan anfallare som kanske skulle kunna ta sig in istället för en av dem. Vi gick ju förra veckan på en hel Kalmar trio offensivt för att eh, man gillar att göra så. belöna utstickande insatser, och nu har vi faktiskt valt att ge mittbacksparet till Djurgårdens mittbackspar här i eh, Miro Tenjo och Jakob Unne Lar äh Larsson. Eh, och jag tycker ändå att det är rimligt. Ja, och det som sticker ut med det och på något sätt kanske gör prestationen ännu bättre, är att det inte är en Marcus Danielsson där, mm. som är den naturliga, både ledaren och den i grunden bästa fotbollsspelaren, en av seriens absolut bästa mittbackar. Och Det gör ju på något sätt tycker jag dels Miro Tenius, som har varit bredvid Danielsson, men kanske framför allt såklart Rune Larsson som inte har, inte har fått spela så mycket alls, men kommer in och är alltså, felfri i den här matchen. De neutraliserar Elfsborg, som visserligen har hackat, ja, men det är fortfarande ett Elfsborg som, som spelar med Simon Hedlund, Arber och en på förhand ganska uppsnackad Dion och de, alltså, Visst, de har lite kontringslägen, men det var ju framförallt lägen när de fick kontra och kom rättvända mot en backlinje där kanske mm. mittfältet gick bort sig eller stod för högt eller så. Men det, det Miro och Une liksom, tvingades ta hand om gjorde de ju med den äran. Tyvärr, får jag väl tillägga. Dem. Men, men de, var, de var jättebra i den här matchen och, och det är ju defensiven för Djurgården som, som fortsätter liksom, glänsa i det laget. Offensivt så ja, de vinner ju med 2-0, och det är odiskutabelt, men det är ju verkligen defensiven som har tagit dem till till en annan plats som jag har svårt att se dem släppa, måste jag väl säga. Eh, om vi ska nämna några som bubblade där, så var Pavle Vagic uppe för tal, som väl var bäst på plan mellan IFK Norrköping och Hammarby. Mm. Eh, vilket, han var ju nära kanske att ta sig in på den här eh, aspekten vi har pratat om, att det är lite oväntat att han exakt. steppar upp. så att säga. Den, den har ju varit aktuell eh, innan i de här sammanhangen. Jag vet att eh, du slog lite för Henrik Kastingen också. Ja, exakt, exakt. Jag touchade vid att Sirius i alla fall inte Mittom Nilsson, hade inte jättemycket att göra, men kastegren tillsammans med Malcolm Jeng första timmen, de, de plockar ju bort Pittas totalt och gör att han, han blir frustrerad i andra halvlek och letar sig ut väldigt långt till vänster för att på något sätt bli delaktig i spelet för att han inte, han inte klarade av eller inte fick bollarna. Och Jag menar ett AIK som trots allt har gjort jävligt mycket mål mot slutet och Sirius är 15 sekunder från att hålla nollan och, och väldigt mycket av det skulle jag tillskriva Henrik Castegren, som ju också på tal om ledare i en backlinje som, som gör en jättematch och, och, och skräller bort mot ARK. Eh, han ska nämnas i det här, även om det var, det var tuff konkurrens på just mittbackspositionerna eh, den här omgången. Vänsterbackspositionen tycker jag det fanns lite konkurrens i min favorit också också. Vendin Tomasson, som mm. jag är väldigt förtjust i som, som vänsterback, som jag också tycker är en bra som match. Som han hade dålig koll på. Ja, verkligen. Alltså. Men han, han bubblar där bakom och den som tar sig in till slut, får man säga, är Elliot Stroud som ju hade en väldigt fin inledning på säsongen och jag tror han nämndes här ett par gånger. Där, framförallt var det ju imponerande att se hur mycket han tog sig fram i offensiv straffnåd och så där i början. Sen har det ju svajat lite med Elby men nu gör han ju en jätteinsats så jag tycker han förtjänar den här platsen verkligen. Ja, och, och de de spelar ju med, med, med wingbacks som ska fylla på. Och, alltså, wingbacks och det har vi ju sett Mjälby spela i ett gäng säsonger nu, men eh, vi hade ju faktiskt med Elliot i eh, gårdagens ordinarie Totosvenskan och pratade just om det lite mer framåtlutade Mjälby och vad det innebär och hur, liksom, hans roll i det, eller wingbacksens roll i det. Och, och han, alltså, jag tror att han har gjort fyra poäng nu så här långt eh, som wingback, vilket ju är, är starka papper. Mm. Eh, och liksom bra defensivt, men, men framförallt så är det ju en, en jävligt fin vänster, vilket han visade bort mot Halmstad också. Och, eh... Uh, vi får uh, plisa Doggen Nordenbält och gänget på Listerlandet som också varit sura över att uh, Straud och några till inte hittat in tidigare. Men uh, högst välförtjänt given för mig i den här omgången. Är det någon mer du känner bubblar i backlinjen eller ska vi ta oss vidare till uh, mittfältet? Nej, men inte direkt sådär. Uh, jag tycker vi har nämnt dem som, de som förtjänar att nämnas faktiskt. Jag uh, väl säga att jag var lite inne på Shaquille Pinas ett tag, mm. uh, som jag kanske också uh, tyckte var Bredvid Vagic, kanske är bäst på plan eh, i den matchen. Men jag tror att man landade i... Nu har jag sett om den matchen också, som man ju alltid gör med sitt eget lag, tyvärr, då om man förlorar. Och Jag tror jag landade i att det var lite för uddlöst anfall emot dem för att Spelade också in som... till vänster och mötte ja. ju under liksom, eh, första delen av matchen i alla fall Josef Sise, vilket, eh, ja Det var det, att plocka bort honom så att säga. <laughs> det var inte jag som sa det. Nej, det var jag som eh, som sa. Vidare till fält så börjar vi med ännu en är i Besard Sabovic, mm. som ja, alla Djurgårde ville ha bort inför säsongen och som sen kom in och hoppade in och gjorde ett par mål i början. Och Så blev det lite såhär, ja, han är ändå användbar och, och nu går han ju ut och eh, är ju, eh, något av en gigant i den här matchen, tycker jag. Ja, alltså jag tycker att han är, tillsammans med mittbackarna, då, kanske bäst. Bäst på plan mot Elfsborg. Eh, liksom, alltså han är bra i båda riktningar. Han är mm. inte, han är inte liksom tydligt en sexa eller tydligt en, en tia heller, för den utan Han är ju någonting mitt emellan. och det tycker jag att han visar den här matchen. Dels i när han väl väljer att droppa och vara med i uppbyggnaden, men också, alltså det visar han ju om inte annat på målet, även om det är en touch som, som till viss del ställer bondgard i mål. Han har ett typ identiskt läge i andra halvlek. Samma pass från hymmet där han skjuter en halv meter utanför, som är nära och, och gå in också. Eh, och Han är, liksom, han är som, som du säger, man, man har ju tänkt på honom som den givna typ fyran på det mittfältet. Och att mm. Han kommer få något inom här har där. nästan som sexan ja, eller sjuan. Alltså, han känner sig Väldigt långt bak, men han, han har ju liksom växt in i det där. Och, eh, även om han, i liksom vissa prestationer, så här är det plus. Det, det är lite grann vad det är, men här tycker jag att han är, han är jättebra. Det blir framförallt intressant att följa framöver hur Kim och Tolle resonerar kring den platsen. Mm. För att, jag menar Så länge Rasmus skyller är borta och Albin Ekdal, alltså uppenbarligen, det som alla förutom Djurgårdarna flaggade för när han värvades. Hur mycket kommer han kunna spela? då? Kommer det kunna vara 90 minuter vecka ut och vecka in? Förmodligen inte. Eh, och prestationerna. Han har inte varit dålig, Albin, tycker jag, när han har spelat någon match som jag plusade för honom väldigt mycket. Tyckte han var, han var kanske bästa djurgårdare, men eh, som det är nu så är alltså, jag ju svårt att se, se dem peta bässar till eh, BP. Harova på mm. torsdag, tror jag. Eh, utan han känns som att han har, han har liksom gnuggat sig in i den där Och Även i sommar blir det sant vad som händer med honom framtiden. Jag tror att hans kontrakt går ut, så att, eh, vi får väl se vad som händer. Men eh, jättebra! och... Eh, Ja, ganska given plats i den här elvan också. Vi har väl nämnt en 50-60 parametrar för att ta sig in i vårt veckans lag här mm. <laughs> under våren. Och En sån är ju alltid tydligt med eh, toppmatch, viktig match. Och eh, Jag tycker också att man ska väga in här hur överkörda Elfsports mittfält blir i den här matchen. De känns ju som att de verkligen förlorar mittfältskampen. Och do, Även allt man inte ser. Alltså, ta bort målet och någon, någon skön liksom, eh, djupledsboll eller så. Alltså, han vinner ju också mitten totalt. Det, det måste man ju också räkna om, in. Ja, och möter ändå, så här, även om Elfsborg har varit en besvikelse i år hittills, så alltså, möter fortfarande Michael Baidoo, som jag håller väldigt högt i den rollen som han har på Elfsborgs mittfält. Mm. Liksom, det är klart att han, han har några så här halvlägen och är delaktig i en del, men är ju inte på något sätt liksom nära att bli utslagsgivande för Elfsborgs fördel. Så att, eh, det är också en parameter som man, som man ska ha med sig när, när vi tar ut de här lagen, som vi gör tillsammans allihopa. Eh, det är faktiskt bara en man som letar sig in från klassikermötet i eh, Göteborg igår. Då. Eh, en match som, eh, kanske på lite samma sätt som vi pratade om Blåvitt mot Geist då, men att det här känns mer som en, en match där kollektivet Malmö är för bra för kollektivet Göteborg. Göteborg går ut och gör en, en bra start på matchen. Och, Sen vinner bara Malmö för att de mm. lägger i en växel till. Och Jag tycker inte att de här Nanasi och Peña, de är ju hur bra som helst, men de sticker liksom inte ut mer än de brukar göra. Så att säga. Däremot har vi en som gör det, tycker jag. är Lasse som är Vi har ju haft lite så olika omgångar med spelare som äger en hel match. Som Malik borta mot BP är ett ständigt exempel vi återkommer till, men Bergjonsen, det här är ju hans match rakt av. Ja, och han... Alltså där, där, där är väl, jag var inte så jäkla imponerad av honom när han kom in i Malmö. Jag tyckte att han var, jag tyckte att han var lite, lite väl alibi. Sen är ju han den på det där mittfältet som liksom ligger lägst. Ska på något sätt också i det defensiva städa ganska mycket. Spelar ju ofta med Peña som ju är ja, förmodligen bäst i serien på mm. sitt, men som inte kanske tar de där löpmetrarna extra och, och sådär. Och Där får ju Lasse Berg städa för ganska många mm. och är ju Alltså han har ju växt fram till en, alltså en gigant. Han är mm. ju ja, total dominant. Vi, vi, vi sa ju det faktiskt innan vi gick in. Det är sjukt att det är, det är faktiskt debut för honom också i team Odenwik. Ja, han missade ju någon match, men alltså, mm. han, jag, jag drömmer i mardrömmar om hans insats mot AIK och, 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 och även mot Hammarby, tycker jag. När de städer av dem så igen, han otroligt bra. Men det jag tycker framför allt han har utvecklats från i fjol är att han, han är inte bara är liksom en Lewicki-städare, utan han är ju också enormt viktig i deras speluppbyggnad och bra med bollen. Han alltså, mm. gör ju mål i den här matchen, även det är lite turligt, ja. Men han, liksom, han fyller på på ett annat sätt tycker jag, än vad han gjorde i fjol. Och är, mm. liksom, äh, han, behär, han behärskar allt i spelet och är alltså, en av Malmös absolut viktigaste spelare. Ja, och Penja hade kanske tagit sig in i den här elvan bara på en väldigt snygg assist och en överlag ganska bra match, om det inte var för att Lasse Berg -Jonsen... Står bredvid och man ser att han är ju, han är ju bäst i serien just nu. Mm. Alltså, vilket är, det är oväntat att vi har landat där lite på många sätt. Ja, men... nej, det, det. Och, och så Göteborg, alltså, för jag håller med dig. Jag, jag missade första halvlek live och fick se om mm. den idag. Eh, och du, du skrev lite skämtsamt igår att den, det var som du trodde. Mm. Som du kan tänka dig. Göteborg kom ut pikt, skapade lite hörnor, lite halvlägen. Jag gör ett mål som bort från för Och Sen i Malmö, Malmö bara och mm. får ett läge och det smäller direkt. Och Lite så var det också, så att det var ju inte... Botheim gör ju mål. Mm. Nanassi, ja, han riggas väl för två ass, även om mm. det är båda två ganska alibi-ass, får man väl ändå säga. Eh, men i övrigt så var det inte, alltså, det var inte så jäkla många Malmö-spelare lite, grann, lite samma läge som det var för Guy mot Blåvitt. Alltså, mm. ett kollektivt stabil och bra insats, men inga toppprestationer individuellt. Så att det var, där har vi inte så jäkla många Malmöspelare. Då. Men, men jag håller med om att Lasse Berg Johnsen eh, alltså, är det, det är en otrolig spelare. Alltså. Sista man på vårt mittfält är otroligt oväntat att första gången han letar sig in i omgång åtta först, om man skulle se till vad man känner inför säsongen och hur de tidigare har sett ut. Men det är Rygård som mm. till slut letar sig in här. Eh, har ju haft en sämre och lojare säsongstart än det. förra säsongen. Var, ju, var det på våren där uppe i tolv assist eller något när vi gick på sommaruppehåll. Ja. Men jag tycker att den här platsen förtjänar han till slut nu då. Ja, men alltså jag tycker inte att det är för, för hårda ord mot honom. Alltså jag tycker att han har varit, om vi pratar om lag som har både överraskat, men kanske varit besvikelse hittills, så tycker jag om man ska prata om enskilda spelare, så, så är Mikael Rygaard en av de som jag har varit mest besviken över. Jag satt ju här i november eller vad det var efter förra året och pratade med honom som... Han är bäst i serien. Jag mm. höll honom högre än liksom Samuel Gustafsson innan han drog också. Jag tycker att Mikael Rygaard var Totalt dominant och när han ville, gjorde vad han ville. Han gjorde ju assist varje gång han kände för att göra assist, kändes ah, det som förra året. Ah. Och så liksom när det hackade, då, då, då liksom sulade han förbi två gubbar och böjde in den i bortre också. Men han har ju både poängproduktion och i, i spelet varit Joker, tycker jag, i ganska många matcher och inte alls varit, alltså de gånger Häcken har liksom haft det, lite grann mot strupen i, i vissa matcher och det var tajt. Då har det inte varit Mikael Rygaard som har klivit fram, utan det har varit, varit andra spelare som har gjort. Ehm, så att Det har varit ja, men stor besvikelse. I gissar att några har suttit frustrerade i fantasy med liksom, eh, topp tre dyraste han på spelet, men, men inte fått ut särskilt mycket alls. Men nu gör han väl ett plus ett i den här matchen. Ehm, ett snyggt mål och, och är liksom verkligen en av dem som kliver fram i vändningen, som det ändå är, mot, mot Kalmar. som som är fortfarande Kalmar, väldigt ojämna i matcherna. Men liksom, jag tycker att han, han gör en bra prestation här och jag tror att han kommer börja, han kommer börja trumma igång nu. Om inte annat så, så ryktas det väl om danskt intresse och en eventuell hemvändning för honom. Och Då vet man ju hur det brukar se ut inför att det fönstret ska öppna. Och man ska få till sig intressenter. Så jag, jag förväntar mig i alla fall en uppväxling av Mikael här, här inför uppehållet. Han kanske gör en sån som Namazi gjorde i början av säsongen och kör ett par raka veckor nu. Ja, ja. Men det, min känsla är det. Eh, plus att Häcken har ganska bra schema. Även om de vill ha Malmö, någon av dem, Men så har de, har de rätt bra schema här nu inför, innan uppehållet. Så att jag, eh, jag tror att Mikael Lyrgård, det kommer komma ett par poäng till innan eh, sommaren. Röjkjärr i Mjällby var en bubblare på mittfältet om. som länge var inne i elvan till Berjonsen kom in och tog den platsen av honom igår. Då. Gör ju en jättebra match för Mjällby. Är det någon annan du känner på mittfältet som skulle kunna leta sig in, för att jag, jag tyckte ändå inte det var så många kandidater. Nej. För Centralt brukade det kunna vara en sju, åtta spelare Stå emellan mellan, men jag tycker inte det fanns så mycket mer där bakom den här omgången. Nej, inte jag heller faktiskt. Alltså... Jag ska säga, Malik var hur bra som helst, men de förlorade med 3-0. Ja, det, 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 det går liksom alltså, inte. Går liksom hur mycket man än vill så, så, så <laughs> ja. går det faktiskt inte. Man Nej. vill ju ha med honom varje vecka. <laughs> ja, för att han är så jävla sevärd. Eh, nej, faktiskt inte. Utan Ryker var ju den, den personen som vi pratade om i vår chatt. Eh, var närmast till så Han var väl inne efter, ja, men efter lördagen. Och I och med att Mjällby spelade lördag, så var det ju många kvar. Vi börjar liksom, började göra en 11. Liksom. Mm. Sen så kommer spelare ut och in och allt vad det lider som. Men, men... Det är fint i den 11 där det står ett namn, så står det inom parentes efter, “kommer ryka”. Ja, exakt. Så här <laughs> Harry, om övriga matcher ställs in, så, så får han en plats. Liksom. Eh, nej, men, eh, jag skulle säga Ryker också. I övrigt så har jag nog ingen namn sådär som jag tänker på, på raka arm faktiskt. Eh, vi går upp till tremananfallet då. Där Ett centralt tremananfall ska vi tillägga. Ja, Ett riktigt inga, centralt tremananfall. Inga yttrar och skit i den här. Det får ju vara. Straud och Wängberg får ju ösa upp ja, på kanterna. Vi klarar de. Ja, exakt, och Rygaard kan droppa ut lite till någon kant. Liksom, det, det där funkar, ja, ja. Jag skulle ändå säga. Först ut har vi Josef Salesch som är den första som återkommer i, i elvan av, av alla elva. Då. Och den enda. Den ju, enda ja. faktiskt, mm. som Andra gången. Han är, med. han är tung och bra och um, gör det han ska mot AIK egentligen. Ja, alltså, som han inte gjort det på ett par omgångar. Exakt. Eller? Det, alltså, han, är ju en, han är ju ett monster. Liksom. Sen så är han ju, med det, som det ju ofta är med den spelartypen, så alltså, han ska ju också hålla sig centralt. Han ska inte vara ute och flaxa på, på kanterna och så. Men, men har ju haft det lite tyngre, liksom, hand i hand med att Sirius haft det tyngre mm. innan det. Men så här, gör två mål. Det är klart att det väger tungt när du spelar anfallare. Mm. Sen är det inte allt, men jag tycker också att han är... Många tvistar ju också om han inte gör en assist också. Jag har sett att det Aa. är en snackis på Twitter därför att antingen så rör han bollen eller så är det Friends gräs som är så dåligt att bollen studsar ja. av från gräset. Ja. Så att det, det vet inte folk riktigt. Liksom. Jag har sett många sitta och zooma och försöka lista ut att är det här en assist eller inte, för jag har honom i fantasy. Eh, och sådär. Eh, så att, eh, han, han stör ju i vilket fall på, på tredje målet som han inte gör själv också. Ja, eh, två Stör ju också det målet som AIK gör. Ja. <laughs> Ganska rejält. Det ska man säga. Eh, nej, men Han är bra. Han är också två mål det är det som definitivt väger tyngst, såklart, men jag tycker att han är för att AIK har ganska mycket boll och så blir ju låga, men när de väl behöver skicka upp dem på Salech så, så är han tillräckligt jobbig för att det liksom ska frustrera ett AIK som, som vill vända och vill köra. Så, så är han, ju, han är ju svår att flytta på, som alla mm. de tre som har tagit plats i den här i den här, den här veckan. Men, men äh, alltså, gör man två av tre mål och är delaktig i allt som en lag gör när man, när man ändå skräller som de ändå gör, så, då, då letar man sig in. Så är det bara. Ja, och eh, återigen, en av våra koefficienter liksom, eh, här, eller vad man ska kalla det, det är ju att eh, Sirius kommer från en poäng på fem matcher och det går ut på ett fräns och gör det. Då, då måste de spelare i det laget premieras på något ja, sätt. Ja, exakt. Lite, lite så är det faktiskt. Eh, bredvid honom har vi en man som skrevs av lite som en flopp efter sex, åtta månader någonstans i BK Häcken, eh, men nu ju verkligen har verkat börja vakna. Eh, det är fjärde målet nu för Sergian eh, mm. som som kommer in här. Ja, och det är väl liksom, man har ju suttit och, och undrat lite efter det där guldåret med Häcken med en viss Alexander för att säga, okay, men Man har gått lite andra vägar och det var Benitra Traoré där som visserligen gjorde det i mitt tycke ännu bättre än Jeremieff. Inte riktigt lika många mål nästan dock, men, men gav någonting annat i spelet. Men Här är ju faktiskt en spelartyp som också påminner om Alexander Jeremieff och erbjuder samma typ av... Eh, ja, men, vad man säga, verktygslåda. Alltså, mm. Han ger ju dem ett vapen. De är ju, framförallt på hemmaplan, spelförande mot alla lag. Men det som har varit problemet för dem, och det tyckte jag man såg redan i höstas med medlånet av Edvard Chilufya. Det tjatade vi om redan då. Det är ingen nia. Mm. Han är jättesnabb och absolut erbjuder ett hot. Men på det sättet Häcken spelar fotboll mot de allra flesta lagen, så han blir lite malplacerad, tycker jag. Mm. Eh, han är en ytter för mig. Det var där han slog igenom Djurgården och det var det som gjorde att han blev såld. Eh, så att de har ju famlat och Hirstridge kommer ju in för ganska stora pengar, ska man ha med sig, även om han är väldigt ung. Och det är väl bra att eh, Martin Eriksson och gänget har liksom, mer tålamod än vad vad vi amatörer och även en del Häckensupportrar har. För att det har ju med all rätt varit en del kritik mot Hirstitch, men nu börjar han ju faktiskt hitta rätt i, mm. i det där Häcken igen, som också som lag börjar trumma igång. Ska vi förtydliga om folk inte såg att han gör alltså två mål i den här matchen? Ja. Då, så fyra totalt nu. Och det känns ju som att det du säger om Rygård och även liknande med Jeremy, För att det här känns som att det skulle kunna vara en enorm stimspelare som nu kommer leta in någon nick per match eller göra ett par mål närmsta mm. fyra. Sådär. Det, det, tror jag, eller det kan jag verkligen se framför mig. Och eh, lite upprättelse till Häckensupporten, som jag hånade i truttalsvenskan, som ju hävdade att han skulle, eh, skulle göra 17 mål den här säsongen och jag sa under 4,5. så ja, där, okay. där känns det Jag tänkte, jag tänkte att, säga att 17 gör han så klarar han inte nej, och det. Jag, gör, det inte. gör han inte, men under 4,5 kan bli tufft också. Den, den börjar bli tuff att jobba nu. gick snabbt till att bli eh, tuff, men den här platsen förtjänar han verkligen tycker jag. Eh, och Sista platsen går till Alexander Alholmström, Tredje gaisaren som letar sig in. Då. Och han är också tung här. Och han, omgångens mål får vi väl ändå säga. Omgångens mål. Det väger såklart tungt att göra ett så snyggt mål, också men han är ju också överlag bra. Ja, och även där då kanske en spelare som... som liksom men Vi satte väl ett frågetecken inför säsongen när vi skulle prata upp allsvenskan och prata upp Geis säsong i allsvenskan. att Jaha, ska de förlita sig på Ahl Holmström? Och jag hyllade väldigt mycket lånet av Jack Cooper Love, som, som jag fortfarande mm. tycker är bra. Liksom. Men Ahl Holmström har ju hittills, liksom, precis som laget, visat sig funka. Hittills i alla fall efter ja. åtta omgångar. Är är också uppe på fyra mål, va? Ja, jag tror det. Mm. Eh, och, och så här, Det är ett oerhört vackert mål, vilket såklart, det var ju svag för. Det blir pluspoäng mm. när vi pratar team of the week. Liksom. Eh, men alltså, han är bra. Och, är ju också rätt stor och tuff. Alltså det är ett jävla jobbigt tremananfall för en valfri backlinje att hantera i den, den här omgångens den of the Week. Men också, alltså kanske till, lite skillnad då mot Salech och Hrstic, eh, ändå alltså ganska rörlig. Mm. Hyfsat snabb. alltså Lite mer mobil än de andra två. Eh, så att jag tycker också att han, han förtjänar det. Vi har, han har ju varit där och nosat några omgångar, men eh, nu letar han sig in. Och Jag tycker att, är, tycker att det är rättvist. Inte jättemånga andra anfallare i övriga matcher, tycker jag, som stack ut så. Utan det var ju de här som gjorde flera mål eller, eller ett mål. Men där har vi också varit tydliga i att i, i anfallare kommer alltid mål premieras. Gud, ja. det, vi, vi är ju inte galna. Jag, jag vill nämna Kalu i Värnamo. <laughs> de släpper ju in 1-1 typ 89 mot BP, eh, men gör, gör en av sina bättre prestationer som lag den här säsongen. Jag såg den matchen. Och, det är en jävla cool historia. Han är en av de som de plockade från typ Division 5 eller vad fan det var. Mm. Som, som vi har varit inne på här för någon månad sedan, att själva spelstilen är man ju kär i. Han ja. ser ju ut som en jätte jätte jättebra Division 5-spelare bara. Ja, ja exakt. Och han <laughs> spelar lite så nu också <laughs> när han väl fick chansen. Och, och, och jag gör mål i den här matchen och har ett par aktioner som är bra, har något till läge som, eh, som jag tror vi gör en räddning på. Så här, eh, han, han gjorde mig glad och lite, mm. jag blev lite pigg på honom i liksom Bernamo som också haft det tufft och där varken Engvall eller Zeljkovic har fått det att lossna helt än. Så Han känns som en liten joker, även om det är såklart mm. där kommer det ju verkligen pendla i prestation med tanke på var han kommer ifrån. Men, men han hade någonting som gjorde mig, ja, men så gjorde mig lite spänd på att se, se mer av Kalos. Jag vill bara något nåt form av hedersomnämnande. Men i övrigt tufft. Liksom. Dennis Gyl tycker jag gör en bra insats för Bayern. Gör ett mål som visserligen otur, eller vad man ska säga, kring Max Watson som, som halkar. Men jag tycker att han också, utöver det, är deras offensiva hot. är ju Om alltså man nu ska jämföra med Rabi, som, som liksom var fjolårets genombrott, som nu är skadad och Gül får chansen. Han kan ju göra saker på egen hand på ett annat sätt än vad Rabi mm. kan, tycker jag. Alltså han är ju mer om dribbler än, än Josef Rabi. Årets eh. genombrott enligt eh, min, min, ja, mitt Ja, visst var det? Jag tänkte precis fråga mm. det. Visst var det så. Eh, och det, är väl, alltså, det kan det väl bli. Har väl gjort två mål nu, eller? Eller var det första? Det, känns nej, det var andra. Det var andra eh, men däremot så var ju det här ett sånt mål som, eh, nu när Arawi är borta med, så cementerar han ju den platsen lite. Känns det så är det, det. Eh, ju. Det, det är väl de som jag kan nämnas. Det man fan aldrig med Kim Hellberg. Det ska vi... Nej, det kan ju bli Oscar Johansson där ja. och <laughs> allt vad det är. Eh, det är väl de som jag liksom sådär spontant kommer på. Men de, de petar inte någon av de tre vi, mm. vi tog ut. Du nämnde ju Botheim förut i avsnittet. Jag tycker att där är det lite samma sak som med Derek Cornelius kanske, som inte kommer med i backlinjen heller. Att de är så pass bra i grunden, att när de går ut och är jättebra, så har man inte till så mycket. Alltså de har liksom försökt det lite för sig själva genom att ja. sätta sig på en så hög grundnivå. För Cornelius är ju superbra i backlinjen och Botheim gör ett klassmål. Men det räcker liksom inte för dem. Jag vill ha lite, lite mer. Ja, det är <laughs> så. ju så. Och det kanske är orättvist, vad vet jag? Ja. Men det blir ju så. Och så är det är med lag också. Mm. Alltså så här, Botheim, man har att... en annan kravbild på vissa lag och framförallt på vissa spelare. Och mm. Det tycker jag ändå är rimligt. Liksom. Alltså, det, man kan inte bara likställa det mot varandra. Eh, gör Botheim åtta mål, så är det en ganska svag säsong, men <laughs> gör, gör Kalou åtta mål så är det otroligt. Alltså, mm. Ni förstår vad jag menar. Lite mm. så är det, även om Timo gick i grunden såklart, man, man är med på samma premisser i grund och botten. Men man tänker ju inte på Nanasi om han gör en fyra insats för att man är liksom van vid att få fem ja. insatser av honom. Fan dålig han var, dåliga, vad, tänker man då. Ja, exakt. <laughs> var det osynlig då, Nanasi. Två assist. Liksom. Äh, mm. Men Botheim var ju nära på att ta sig in bara på eftermatchen-intervjun, där ja. han kallar, ja. säger själv att, titta, jag ser ut som Drogba. Ja. Det tycker jag ändå... Han börjar växa fram till, ja. uh, jag kan tänka mig framförallt allt att, uh, Jonas eller Dillchen eller vilka det nu än är som är nere på linjen för Discovery. De, de kommer ju bara innan matchen Jag ge mig Botheim i paus bara. Och efter matchen. Ja, De rycker ju i honom såklart. Ja, det är en profil eh, som... Ja, och han är ju han är hur bra som helst också. Eh, där får jag backa från min tidiga spaning att det är en bluffspelare vi har att göra med. Men, ja. men det är, Han är bra och eh, rolig, får man väl ändå också tillstå. Det får man säga. Och eh, Man måste också säga att det är ju tajt matchande nu. Det kommer mm. ett vanligt Tutu-Svenskan imorgon. Det blir ju ett till team the week på fredag, antar jag. Då, sam samma dag det. som ett vanligt Tutte eh, och Sen vi är vi tillbaka nästa vecka. Det är, en, det är en jävla fart här inne och eh, vet du vad? Vi gjorde det igen. Helt rätt elva för åttonde veckan idag. Otroligt. Det, det, alltså, det, det är inte är, ett fel. Är, det är så sjukt. Alltså. Alltså, vi, bör, vi, vi kan stänga kommentaren på den här posten vi lägger ut den här <laughs> ja, för Det ingen kan ha åsikt eh, det. Vill du gå in och ha en åsikt, så lägger vi allt ute på vår Instagram och även Twitter. Men tror du det kommer vara den mest liksom, önskade spelen som inte kom med? Det kommer väl vara geisarna som är igång igen? Att de All bara har tre. Fan, bara tre. Ja, men kan, kan de inte landa där, gaisarna? Kanske. Kan det, hur kan det bara, vem skulle, de skulle ju kunna jobba... Milovanovic är ganska bra igen. Han skulle bra, de inte kunna jobba honom? Så. Jo, kanske. Han är bra. Det ja. är faktiskt en jävligt bra spelare. Men, vi vi återkommer. Eller ni får se. Gå in på ja. Instagram och kolla vem geisarna jobbar den ja. här veckan. Eh, tack för att ni lyssnade. Vi hörs i vanliga Tuttosvenskan imorgon. Ha det fint. Hej! Hej då! presenteras i samarbete med ATG.